Tja! Hej. Tjena, hur är läget? Med oss jo, det är bra. Ska vi ha havremopeden. Ja, havremopeden. Och du kommer från Flashbacks insamling. Absolut, det är Flashback. Mm. Och vad är det för någonting, hur har ni jobbat för Musikhjälpen? Initiativet tog Kellermeister som förra året samlade in 151 800 sidor. Åh, herregud vad mycket pengar. Ja, just det. Så att vi blev ett x antal till initiativtagare till det här ämnet då, för att hjälpa till Musikhjälpen helt enkelt och få barn, att barnen ska ha rent vatten helt enkelt. Fan vad schysst. Ja. Och du har varit ute och skramlat bössa, ser jag. Oh, jag har varit här sedan 12 och skramlat och det här är min femte bössa jag har skramlat och den är totalt full. Oj. Så jag tänkte ge den här till er här inne för att ja, den är full helt enkelt. Cool, vi får nästan räkna. Vi får någon får räkna den i alla fall. För det har inte du gjort, va? Nej. Jag kom inte in på det. Vet du hur mycket insamling ligger på just nu? Jag kollade faktiskt upp det nyss och då låg det på 59 700 och vi har gått om Liverpool, Soran Ismails. Oj, oj, oj! Och Hundsporten som ligger också väldigt nära oss. Så det är Liverpool och Flashback som ligger i topp? Ja, det är Liverpool, Hundsporten och Flashback som faktiskt ligger i topp. Och Flashback ligger etta då. Ja, coolt. Men tack så hemskt mycket för din insats och om du vill kan du stanna kvar och räkna färdigt om du vill ta reda. Om det är lugnt, jag är så trött. Jag har varit vaken i 38 timmar. Jag ska stå här till klockan 10 i morgon bitti faktiskt och samla in pengar. Ja, men du är en sann hjälte, havremopeden. Men när ska du hinna havremopeden skriva saker på internet? Jag har total uppdatering från Flashbackarna som är ett otroligt stöd och du skramlar, de skriver. Ja, vi tackar ditt community och hoppas att flera internetcommunities kommer att komma med i våran iHelp-kamp. Man kan gå in på musikhjälpen.se/iHelp eller gå in på iHelp och där kan man starta sin egen insamling. Och Soran har ju startat den här, vad heter det, fanskampen. Och har ni ett favoritlag eller en favoritsajt eller favoritsport eller en favoritkommun så kan ni gå in och starta upp det här. Och vi tackar så mycket för er insats och för att ni hjälper oss i och kampen. Jag får be om ursäkt för att jag en gång sa att Flashback var internets motsvarighet till min röv. Förlåt. Jag tar tillbaka allt jag sa. Flashback är ett väldigt tabubelagt ämne så, men vi har goda hjärtan. Vi är väldigt många flashbackare med goda hjärtan och vi vill hjälpa folk. Och vi tillägger också att det finns flera väldigt föredömligt bra sajter där ute. Tack så mycket för att du var med. Tack så mycket. Tack.